Okej, nu är det 8, så om folk är sena, that's too damn bad. Hej och välkomna till Operation Wingclip, första kampanjen jag har gjort för er hittills. Bakgrund, året är 2003 och ett passagerarflygplan har blivit nedskjutet över syriskt luftrum av en grupp okända separatister. Ombord fanns det 6 flygpersonal och 154 passagerare, därav 5 av dem var högst uppsatta politiker från Sverige och Förenta staterna som var på väg hemåt efter ett UN-möte i Sydkorea. Syriska regeringen vägrar stå till svar trots stort påtryck från omvärlden och uppdraget faller då på en liten insatsstyrka samlat från inom Sverige och Förenta staterna att bekämpa denna nyfunna separatistgrupp innan de blir ett hot mot omvärlden. Underrättelsetjänster rapporterar att denna grupp, trots avsaknaden av ett identifierande namn, har samlat på sig en ytterst stor styrka för att vara din vanliga sorts separatister. Får de hjälp från utlandet? Vilka sponsrar de? Och vad hade de att vinna på att skjuta ner ett civilt flyg? Resurser. Huvudsakligen används 3 till olika flygtyg av spelare i denna kampanj. Av Viggen, Strike Eagle och Hornet och F-16. Med sina respektive flightnamn där. Vissa uppdrag kan komma att kräva 1-2 flygtyg av annan variant, exempelvis Apache. Detta kommer meddelas i förtid. I början är tillgängliga vapen milt begränsade av logistiska skäl för att senare kunna uppdateras till nyare, mer avancerade vapenvarianter. Uppdrag 1. Dag 0, boys. Eller dag 1. Strunt samma. Vi har blivit inkallade till att bekämpa en separatistgrupp, så det är precis vad vi kommer göra. Underrättelsetjänst påpekar att de har ett gammalt sovjetiskt skepp som flaggskepp av typen Piotr Veliki. Och de planerar att använda detta skepp för att angripa inte bara civila fartyg, men de har självklart lagt märke till vårt hangarfartyg och verkar ha satt riktning för ett angrepp. Detta fartyg och dess eskorter måste åtminstone försvagas kraftigt, om inte sänkas helt snarast möjligt. Samtidigt planerar vi en landstigning vid Basel flygplats och vi har sett att det finns Silkworm-batterier längs kusten. Dessa måste slås ut för att vi ska kunna få dit våra trupper. Basel skyddas av en mindre mängd marktrupper samt huvudsakligen av ett S-125-batteri samt ett 9K37 Buk M1-batteri och dess spaningsradar. Ni kanske känner namnen SA-3 Goa och SA-11 Gladfly bättre. Ni kommer nog behöva underhålla dessa system så ni får lite decoys och en handfull harms att kasta mot dem. Det riktas om kortdistansluftvärn, blandning av eldrör och robot, så var försiktiga. Vi har inte hunnit upprätta logistiken helt ännu, så vi har inte många jaktrobotar eller avancerade vapen. Så ni får som bäst tidiga AMRAMs, B-varianten, och lite äldre Sidewinders som självförsvar. Tills dess att vi kan få senaste varianten på posten. Skyll på postnummer. Det har också bekräftats att de skadramper placerade för att försöka kontra inkommande skepp, hur de nu hade träffat skepp med dem. Slå gärna ut dem med om ni kan. Gällande fientligt flyg förväntar vi oss inte många eller vidare avancerade sådana just nu. Men räkna med att om vi petar på getingboet så blir de arga. Här har ni bekräftad hotbild. Det har vi mer eller mindre gått igenom. Vad som existerar, men det är SA-11, SA-3, Piotr Veliki, Neustrashimi, MiG-19 och MiG-21, T-55-vagnar, BMP-1-or, Scuds och Silkworms. Och sedan obekräftad hotbild. Det här kommer vara lite granna av wildcardet på uppdragarna. De må eller må inte finnas. Vi kommer starta bana 2-8. Skippy på 253. Jag fattar inte, är du klar att starta i övrigt, Skippy? Jag är klar. Skippy. Right, då går vi... Vänta 2 sekunder, jag ska fixa en sak till bara. Ja, nevermind. Shuru börjar taxa till bana 2-8. Bana 2-8 innebär alltså att vi kommer styra höger i första vändan. Så grupp 2 kan vänta tills ni ser att vi har passerat.
missat i luften. CP taxar bakom Future. Både start och landning kommer alltså ske på bana 28. Sander 2, ni kan fylla på när vi har passerat. Jajamän. Tätt ställer in för att skjuta på Snowhead spårningsradar. Response. Kan jag göra. Jag taxar fram lite, jag vill pröva att starta alla fem på en och samma gång. Jag vet att det är galet, men jag vill pröva det. Let's go for pro. Kör formation blixtlås. Höger, vänster, höger, vänster. Tätt en fråga. Ja, jag hör. Det är en fall. Jag är klar. Så de bara skjuta så de sjöjs, eller? Det är bara att skjuta dem och sen glider de oss själv och spelar ut som ett flygplan. Vi ser att stå här jag fattar på. Stå på bromsarna. 3, 2, 1, full gas, nog fler. Men vad sa du? Du sa nog månen med en eller något, så det är fint det. Jag har ställt in en av mina arms på att gå på Snowdrift sökraden, så att vi inte skjuter upp detta. Okej. Roterar. Jävligt snyggt, grabbar. Min radarvarnare låter som håller på att spela Pac-Man.
Men att man glömt bort hur den låter i ryggen. Som ett flipperspel. Jag har inget bra då, men jag har någonting visuellt. Min klockan 12:30. Ser visuellt rakt från avbönt. Om vi ser dem visuellt så är vi inom räckhåll. Vi går in och fäller robotar. Stig till 150. Zon 3. Shooter, Bruiser, times two. Jag släpper två tandvård på törn. Ja, ah, Ghost kom lite snett, så det går runt ett varv. Skater Magnum 1-3.